Hallå! Nu är jag hemma från Göteborg igen och jag har shoppat så insane mycket, alltså. Så att jag tänkte att jag skulle göra en liten haul. Så vi sätter igång. Det första är ÖB. Fast jag har en netto på så jag stöter om det lite så att så vi börjar på direkten. Det första jag får upp är ett trepack med satsar. Jag orkar inte säga priser och sånt nu. Men paket med saxar. Det andra jag får upp är en Gunnery avsminkningsservetter. Den behövs alltid i mitt hem. Tredje jag får upp är ett par lösögonfransar. Alltså jag har ju naturligt långa ögonfransar. Men jag vill ha dem lite mer kompakta. De är så spretiga. Så att det köpte jag. Det är rätt billigt också på ÖB. Sen får jag upp två stycken. Det var två för 15. Så jag köpte två stycken kryddor. För det blir svartpeppar hel och svartpeppar finmald. Alltid trevligt att ha lite kryddor. Sen får jag upp en äggklocka. Som låg sådär. Sen får jag upp sådana här plastskedar. Jag brukar köra med det nu istället för vanliga skedar för de försvinner hela tiden. Sen får jag upp en mascara från W7. Den heter Big Lash. Och jag har på mig den lite nu. Jag prövar den men jag vet inte vad jag tycker. Men det är ju ett sånt här billighetsmärke så. Det fick jag upp. Och det sista från Ö och B är ett en sån glitternagellack från Wet n Wild. Jag tyckte förpackningen var så, eller flaskan eller vad man säger var så. Och så snygg. Också så. Sen vill jag ha ett glitter. Går vi vidare till Åhléns. Och där har jag varit inne två gånger men allting är samlat i en. Så då får jag upp först. Får jag upp Depend French Look lösnaglar. Det är så här 100 kronor. 100 lösnaglar med fransk manikyr, så jag brukar måla över dem. Nästa sak jag får upp är ett par till lösögonfransar från Depend. Jag vill experimentera lite så att ni märker. Sen får jag upp ännu ett par lösögonfransar, sådana starter kit från Ardell. Sen hittade jag lösnaglar som jag inte har i Jönköping, som jag inte sett i Jönköping. Det verkar vara en lite längre modell, så här lila, så jag köpte faktiskt två stycken av dem. Den ena gången och den andra samma gång. Sen köpte jag även de här lösnaglarna från Depend. Ni märker att jag gillar naglar, va? Sen köpte jag en BB-cream från Maybelline. Dream Fresh Light SPF 30. Får jag se hur den är. Sen köpte jag något insane när jag var där. Alltså, det är från Viva Diva. En ögonskuggspalett som heter Metal Eyeshadows. Tänkte det kan ju passa mig lite. Men de ser ut så här. De kan vara lite metalliska i, precis som det namnet säger. Jag tyckte den var så snygg så jag bara la ner den. Och tänkte inte ens på den kostade. Sen får jag upp. Nej. Det var bara min powerbank. Apoteket på Nils Erikssons terminalen.
Och det var ju inte så, så roliga grejer jag köpte, men det var ett tuggummi från Flux. Rosengratäng. Eller? Ja. Ett tuggummi från Flux. Och ett tuggummi från Dental. Dentirol. Det är bra för tänderna. Och sen köpte jag ett cerat från Apoliva. Som ser ut så. Det är en lite rosa beige färg på det, men jag vet inte om det blir någonting på läpparna, men det var i alla fall apoteket. Och där köpte jag 3 produkter. Det första jag köpte var en dagkräm från L'Oréal Paris Triple Active. Den var faktiskt inte dyr, bara kostade 179, eller 79 kronor kostade. Så här ser förpackningen ut. Och den är tung och bra. Så att det verkar ju vara produkt i det hela i alla fall. Sen får jag upp en primer från Max Factor. Jag har velat ha en primer länge nu. Jag har inte haft någon primer. Men jag har en foundation som ser ut som denna, fast det är en foundation. Jag har en produkt till. Sen köpte jag en glitter eyeliner från Lindex egna märke. Vi ser hur bra det är. Det var allt från Lindex. Ta glitter först då, tänkte jag. Där köpte jag först den här ringen. Den är extremt snygg och stor och cool. Så ser den ut på. Sen köpte jag de här örhängena. Det är vingar på. Det var 30% på alla smycken. Så då tänkte jag, då kan jag köpa dem. Och sen så hittade jag ett par till örhängen. Som ser ut så här. Titta, det är dödskallar på. Jag gillar dödskallar. Vi då på en. Kvar. Och där får jag upp den här. Kolla den här börsen. Den ska jag ha istället för den där lilla. Jag, ser ni? Jag gillar den jättemycket. Det är som sammet, eller om man nu säger mocka eller något sånt där. Jag vet inte. Men den köpte jag i alla fall på en. Sen köpte jag en ögonskugga från H&M's nya sminkkollektion. De ser lyxiga ut, men de känns lite plastiga. Men den här ögonskuggan, jättebra. Den här skuggan är i alla fall, syns inte, men den är nästan vit. Är den. Syns inte i kameran, men jag tänkte ha den som lite typ highlighter här ovanför ögat. Tycker de kommer i så lyxiga förpackningar. Sen köpte jag en body mist. Inte från Victoria's Secret, utan från H&M's egna. Och den luktar så extremt gott. Den är mango, coconut, raspberry. Åh, underbart. Och sen tror jag att jag har nog 2 grejer kvar. Första, den sista grejen är en sån här läpppenna, ja, det är som en läpp, ja, i nude färgat i alla fall. Och sen så hittade jag även ett läppglans, jag använder inte så mycket läppglans, men den kostade bara 10 kronor, så då tänkte jag, då kan jag lika väl köpa den.
Men det var allt för den här halen. Och jag tycker att det var en insane haul. Insane shopping. Jag hade ingenting att göra, så då tänkte jag, men jag har ju glömt en sak här. Jag köpte en bok på Pressbyrån. Och kostade 79 kronor där. Jag satt och läste den när jag skulle vänta på bussen i typ 4 timmar. Så då läste jag ut en hel bok. För det är 4 böcker i en. Så. Ja, då kommer det alltså en haul och en vlogg nästa vecka. Så håll utkik. Kan inte säga exakt vilka dagar det blir, men det blir nästa vecka. Så ha det så bra. Hej då!